Bildningsalliansens minnen. Minne nummer ett. Dels kommer jag ihåg det att det ändrade. Mm. Att jag råkade vara med just då. Jag var inte med egentligen så lång tid. Men det var en spännande tid. För jag lärde mig jättemycket när jag var med där. Och sen hade vi det här vägledningsprojektet. Är du vuxen? Åboland. Mm. Vad jag fick jobba med. Lära mig skriva upp tidsanvändning. För att när det var många projekt så skulle man så redovisa sina timmar. Och såna, sånt som jag har märkt att det är nyttigt efteråt. Och sen, sen tänkte jag också på det här med arkivering. Ja. Som ju inte låter så jättehäftigt. Men jag fick ju uppdrag att fara till Vasa och arkivera 114 mappar. För att jag tror att ni andra var lite lediga men att det där jag skulle jobba. Och så blev jag inlåst, trodde jag, på bakgården. Och ringa till Ulrika som vi hade då som förman. Ulrika är sympatisk ut härifrån. Och sen efteråt har vi ju, eller jag insåg sen att det finns ju alltid en sån här nödutgång. Som ska jag ha sluppit ut. Men det redde nog upp sig på något vis. Men det var ganska roligt. Sånt där minne. Mm. Det var fint att vara i Vasa en vecka på sommaren. Vacker stad. Och vi får ju runt mycket. Vi var ju både till Åboland och Östra Nyland och Vasa, mycket upp till Österbotten, till Vasa, när huvudkontoret var där. Sen kom ni ju hit, och vi hade sommarträff här, och vi var ute i Tenola skärgård. Just det. Så jag menar, sen när jag började tänka på saken, så det hände ganska mycket hela tiden. Men jag tror det är ganska beskrivande också för den verksamhet som Bildningsalliansen har, att och man hela tiden lär sig nya saker. Och också till viss del det här personbytena. Att det är mycket rörlighet. Så i alla fall kan inte man säga att det är tråkigt. arkivering, att skriva ner sina timmar och sånt där. Det är väldigt praktiska saker. Lär du dig någonting om fribildning? Som du kunde haft någon slags glädje av efteråt på något sätt? Det som jag tycker att alltid är intressant är när man får på något vis ett helhetsgrepp. Att jag känner till lite vad som händer här lokalt från andra uppdrag. Och sen när man börjar, också, jag var ju också till Åland. Att Åboland och Åland var ett område. Och det var ju jättevärdefullt. För då pratade vi också i Åboland hela den där utbildningssektorn. Inte bara fria bildningen. Men också som vi hela tiden för diskussionen, fria bildningens roll i samhället och i den övriga utbildningen. Samarbete med de andra skolorna och utbildningsformerna. Så sen när man, efter det har jag känt liksom alltid att jag är jätteinsatt och stark att prata om det och prata gärna om det och betydelsen av det och hur värdefullt det är. Så att det där, jag tyckte jättemycket om det där, även om det kunde bli långa resor. Och det var ju inte så kul, för vi var inte så mycket tillsammans. Att vi som jobbar, så vi träffades inte så ofta. Men det som det gav istället var ju det där helhetsgreppet om åtminstone fria bildningen i Svenskfinland. Och nu pratar vi ju ganska mycket också om vad som händer på den finskspråkiga sidan. Och i tvåspråkiga kommuner så ska du ju ha koll på båda. Så att det tyckte jag var värdefullt. Och kanske jag inser ju att idag det är ändå 4 år sedan. Kanske 5 snart, herregud, eller något sånt. Så nu inte är jag ju insatt kanske i dagsläget, men nu tyckte jag att det var det som sen har gjort att jag skulle nu aldrig mer säga att, eller vet du, att varför behöver vi det? Att det är jätteenkelt att svara på den frågan. Och här ser vi också en utveckling i Raseborg var vi stärker fria bildningen och gör det till en jättestark enhet. För det tror jag vi behöver för att klara oss.